banan, om den är mycket att säga. Dynamity, som är en legend, trots att han fortfarande lever och frodas här i Amerika, kom från Ungern och flydde till Amerika efter ett litet uppehåll i Danmark. Han är banbyggare. Han är den som har sett till att allting ser så otroligt vackert ut här. Det är nästan lika vackert som i Skandinavien på ryttartävlingarna där. Den stora frågan är om de har lyckats med svårighetsgraden. Och man kan väl säga att banan är svår. Och den blir svårare ju längre in man kommer. Framförallt de sista hindren är ganska massiga. Och det kräver kondition av hästen som ska gå alltså 800 meter och hoppa 15 hinder. Och det blir lite fler språng eftersom det är en trekombination och en vanlig kombination. Ska vi nu följa den här schweizaren Philippe Gerta på Dybalja. Han hade 16 fel i första omgången. Där är den japanska grinden. Och så kommer vi till ytterligare ett rätt uppstående hinder i form av segelbåt. Framförallt är det infångarna som är gjorda. Så kommer vi till två oxar, hinder nummer 7. En också som det ser ut som bommaren ligger härsan och tvärsan, men det ska så vara. Och åttan är också en oxer. Kommer vi så till en rätt uppstående grind och därefter vattengraven. Vattengraven är 4,60. Där hoppar han galant över. Säkert hoppar han 6,5 meter. Så följs den av en oxer. Och sen kommer en av stora svårigheter. Den revanden också. Och det är den där trekombinationen som består av oxer, trippelbar, oxer. Där. Och där hoppar hästen nästan utomordentligt bra. Det är så där riktigt så att man kalla kårar går efter ryggraden. Där får han ett nedslag. Ni ser vad jag menar här mot slutet av banan. Det sista hindret där, så är det svårt. Väldigt svårt. Och 16 fel, det var precis likadant som han hade i första omgången. Och det är väl ungefär vad vi ska säga. Det är en mycket bra häst med en skicklig ryttare. Det är 16 fel. Man måste vara förstklassig. Både häst och ryttare för att klara en sån här bana felfritt. Det är inte många som har gjort det, men en schweizare, det är en dam, och kommer i nästa runda så att säga. Som jag sa tidigare också, så har Schweiz varit mycket duktig.